Hej Sofia Jons, du är verksamhetsledare för Riksförbundet Folkmusik och dans. Ja, det stämmer. Det stämmer. Var är vi nu? Just nu är vi i Visby, Sankt Hansskolans gymnastiksal. Ja. Ja, vi ska prata om nationalism. Ja. Just det. Och du är själv ett exempel på mångfald, tänker jag. För nationalism står väl lite i motsats till mångfald. Nationalism gör det, men inte tradition. Precis. Tradition och mångfald hänger ihop. Och det är det jag tänker prata om. Ja. Har du som kommer från folkmusiksidan några tips att ge oss som jobbar inom museibranschen? Vi möts ofta av en stor ambition ute hos museen att man vill jobba med mångfald, men också en rädsla för att göra fel. Så hur har ni hanterat det inom folkmusiken och dansen? Jag tror att man får se det på två olika sätt. Det handlar både om programsättning, se till att man får en schysst balans på programmet. Mm. Och sen handlar det faktiskt om kvotering och se vilka vi ska in och göra programmet. Och sen gäller det bara att vara redo för att program förändras över tid. Ja. Och vi pratar ju ofta om, man kan ju prata både om en konsertarrangör, och man kan också ta det så stort som man pratar om kulturarvet i Sverige, eller kulturarven i plural. Och det är ju, jag tror att vi alla vet vad det är vi pratar om, tror vi. Men vi ska förklara och vi blir ifrågasatta, så har vi inte riktigt verktyg för att förklara hur vi tänker. Och jag tror att det är processen kring kulturarv, programsättning, som behövs tas upp, och det måste vi bli mycket bättre på. Tror du att scenkonsten och de olika kulturyttringarna skulle lära mer av varandra genom att samarbeta? Skulle musiken och museivärlden behöva träffas för att lära av varandra? Det tror jag definitivt. Jag tror att och så tror jag på att när vi pratar just om nationalism så hamnar vi ofta på symbolplan. Och jag tror ju att det där symbolplanet är det som är farligt. Det är det som vi har upptäckt i folkmusiken, att det går att kidnappa folkmusiken och stoppa in den i olika program. Och det blir inget ramaskri utanför en liten klick som vet väldigt väl varifrån den här symbolen kommer ifrån. Så jag tror att vi behöver fler, de här symbolerna finns ju också inom konsten, inom det skrivandet, det är ju överallt. Men jag tror att vi måste bli mycket bättre på att försvara det som vi verkligen tror på. Och bjuda in över gränser. Och tänker jag också att akademiker har ju ofta en väldigt klar bild av vad som händer. Men vågar inte riktigt ta sig in i debatten. Och jag tror på att man måste över den gränsen också. Det måste bli vardagsmat att kunna prata om våra symboler. Så vad är för dig en schysst nationalism? En schysst nationalism är en nationalism som ifrågasätter sig själv hela tiden. Och som hela tiden är redo att lämna över stafettpinnen till nästa. Och det händer alltid någonting där. Och det är det här steget när man liksom inte riktigt vet hur det kommer gå. Kommer barnen klara sig när de blir 18 och jag inte, eller inte jag finns? Och jag tror att den där skräcken måste vi komma över. Och jag tror att det är den som gör att vi bromsar. Och det enda man kan göra är att prata och ta reda på mer. Och flyga i tid, fram och tillbaka. Hur såg det ut innan våra symboler fanns? Var kommer de ifrån? Hur har de förändrats i tid? Hur ska vi göra för att fler ska förstå dem och få känslan för dem? För utan känsla så är det ingen symbol. Tack så jättemycket och lycka till i eftermiddag. Tack så mycket.